Så tjena YouTube, välkomna till helt ny video här på kanalen. Idag tänkte jag bara säga att vi kör en channel där vi är cornflip. Okej, nu lade vi inte sig. Vi spelar in intro, men om vi får cornflip så får du upp vapen. Om vi får nida så får vi inte ta upp vapen. Men om du vill se ned så kan du likea och kommentera så ni kan gå oss. Hejdå. Sen. We will see. Nu ska vi kläpa lite i loops. Get clapped, kid. Jag ska lära mig att vara toxic. Ja. Nu ska bebisarna. Jag gillar. Ja, där. Oh, en pump. Eller en tack. Kanske den. Den andra. Nej! Det är ju så rippa alltså. Och en AR. Åh, är det sorgligt. Jag har inte sett någon vapen. Ingen besvikelse om att sätta en vapen. Alltså. Grön AR. Fick du den? Ja. Men jag ska kolla nu. Det är emot där. Ej, jag fick den! Jag plockar upp. Eller, måste jag flippa coinen för C4? Nej, eller ja. Okej, okay, gör det. Med får man ta upp. Någon som späcker mig redan. Ej! Jag fick ju också den, men jag vill ha en tjocka. Jag kommer få en vapen som jag verkligen vill ha, då kommer jag inte ha. Ja. Jag svär. Åh, en kista. Nej, jag har inget vapen alltså. Åh, det är en stol. Kom en flykt. Snälla, ge mig tur. Nej. Två späckar mig. Det glitchar. Jag får alltid fingret. Jag gör om. Kan jag få? Ah, okej, okay. Ah, men i alla fall så failar jag pistolen. Så. Jag vill plocka upp den. Jo, så ja. En SMG. Är du gul? Grön SMG. Ah, jag tror det bara så här så att jag failar på. Nej. Så ja. Nej, inte så också. Jag får en. Okej, en grön SMG. Men får man droppa loot till varandra? Nej, det tycker jag inte. Inga fingrar. Jag vill ha en SMG riktigt mycket. Alltså. Yes, en blå SMG. Nej, du kommer inte få den. Jo, den. Jag fick den. Nej, nice. Kan inte jag få en vapen nu, snälla? Men kan inte, även om jag ska ge dig ett vapen måste du ändå coinflippa den. Exakt. Sorry, lite. Och snälla, den här gröna tacken vill jag ha. Jag vill ha den. Hanna. Yes! En grön tack. Och en blå LCG. Och tre... Oj, tre möts. Ja, han skjuter på mig. Va? Okej, den har ju bort. Är det? Så går jag. Här går ju bra alltså. Jag dödade honom i C4. Kvink svettig i alla fall. Ja, vad har ju bort. Fette brownie banana. Den här då? Så ja, vad händer nu alltså? Nu går det ju riktigt bra. Yeah boy. Jag ska kolla på videon så är det fuskat. Jag bara ska, men tänk om. Vadå, kolla videon? Tänk om videon. Jag har videon i spelning. Yes, vad är det med det? Så är det fuskat jättemycket och så på videon bara så ser alla bara, åh, han fuskar. Jag ser inte att du har gjort det, men tänk om. Ja. Ja, ni får gärna kommentera om jag råkar göra fel eller någonting alltså. I nice att droppa big för det är helt gratis. Man behöver inte komma och flippa för varje kil. Exakt, mannen. Jag hatar jag grå, jag hatar jag smer. Vi ser om vi ser en till tacky way. Tacky way. Det är en SFDR. Det är lite coinflip. Coink, vid 1000 subs ska du och jag spela in en video, musikvideo, okej? Okay? Musikvideo, okej. Okay. Nej, jag fick den. Ska vi? Först, det börjar med intro är att du vloggar, okej? Okay? Nej, jag kommer inte. Jo. Nej, jag kommer inte. Jag kommer blogga om du får 10 000 subs på Instagram. 10 000 subs? Blogga på 10 000 subs. Okej, okay, alla går in och lägger subs nu alltså. 10 000 subs för alla. Är ni villiga att jag ska få några fler subs bara för det? Vadå? Vi inte vloggar.
Jo. Nu ska alla lägga sopor. Vi, Quink, vid 10 går special ska det vara att du loggar, okej? Okej. Så hörni, alla går in och kör lite fake-konton och sopor så vi kan nå 10 000. Så Quink kan vlogga lite. Bara bra. Bara så här kort i en halv minut. Ja, det var en bra vlogg också. Men, jag vill superbrivet. Casey Neistat Music. Jag är inte så bra på att vlogga, tror jag. Kanske, vem vet, jag kanske har blivit kanske proffs. Ja, det... Vem vet? Kommentera om ni tycker att Queen ska börja vlogga, alltså. Nej, kommentera mig. Jag fattar mig bara hela kommentarsfältet bara står det. Nej, tack. Nej, ja, då kommer det riktigt. Ja, visst, det kommer nej, tack. Inte om någon faktiskt vill se det, jag tror bara de vill se typ mig bli missnöjd. Vänta, jag måste... Ja. Yes. Oj, den där fjärilen, jag trodde det var riktig människa, så jag fattar inte. Quink, alltså såhär... Bort Quink. Quink där. Kan det även tack? Quink, ska vi klippa bort det, eller? Klippa bort vad? Ja, när du sköt. Nej. Ja, kolla här, Quink. Quink, vi klippar bort det. Okej. Nej. Okej, ja men... Ja, det är okay. Folk som spickar mig. For real. Famous, man. Jag bara dansar lite. Mm. Det är jättebra att stå. Ska vi gå för lite kills nu, eller? Åh, Storm kommer ju. För några epic... Royals. Mannen. Det finns dropp och dropp. Ja, det finns ett dropp. Och så kom ingen av oss att få fingret. Det var sorgligt alltså. Nej, Quink, skynda dig, okej? Jag skyndar mig till droppet, allt vad jag kan. Ja. Jäklar, kör vi alltså. Och hörni, vill ni se när vi börjar köra lite såhär solarena, lite treorena, så kommentera jättegärna. Så Quink, vet du, vi kollar sen i kommentarsfältet typ såhär lite senare ikväll och se om det är lite, om det är fullt alltså. Men ni kan alla bara kommentera vad vi ska göra på videon. Alla som kollar på den här videon, bara kommentera nu alltså. Om ni inte kommenterar så kommer Quink med en chorizo på den här videon. Nej, vem vet? Nej, men hörni, alla bara kommentera nu alltså. Nej, jag menar inte det. Alla förstår ingenting på dumt skämt. Ja. Jag vet inte, blir missförstådd. Det kommer såhär legendarisk tak och så får man inte plocka upp den. Nej, jag tror säkert det är en lilla jävla pistol alltså. Se om jag får plocka upp det här bort. Ej, mannen! Lovar till dig. Vad vill? Oh, rocket launcher! Åh, du måste flippa coinen alltså. Vänta. Nej, penis. Du får... Ja, men nu kommer jag på den. I hela världen. Det är fortfarande... Ja, men Queen, kom nu då. Jag vill ha den där. Om du får den alltså. Just det, jag måste ju flippa. Ja. Spännande. Nej. Men då bygger vi in den. Skriva en booby trap. Nej, då har du C4. Vad fan är en booby trap? Ja, men det är typ att man lägger en pyramid, så lägger man så C4 under pyramiden och så lägger man det vapnet på. Och sen när de kommer man kan lägga proximite i mine, men jag har inte såna. Ja, men det kommer folk se. Det kommer bara smälla av det. C4 är fint. Du, det där så lite weird utan den är jämlig för en box med. Men yes. Ja, det är bättre än bara lönnare där, kanske någon skit i det. Och ni, kommentera vad heter det? Hej, tack you. Kom igen. Nej. Oh my god. Ingen tack, jag är kvinna. Jag har en lunchlåda och 900 trä, så det är nice. Ska vi dra med lunchlådan eller? Det kan vi göra. Vi ska bara öppna den här kistan. Om du får. Inte så dålig. Om du får Quink. Du måste kornflippa. Du måste kornflippa. Ja, jag får inte plocka upp den. Men ja, du kan flippa för personen. Kista får du öppna, men inte för så.
Nej, men jag vill inte ha pistolen. Men bra. Men bara ekvali. Nej, jag ska bara... Quink, mouse, mus. Vad är det? Jag så missar jag dig, oh my god. Oj. Nu kör vi. Yes. Men alltså, tror du jag blir rädd? Alltså såhär. Oh, men Quink! Det var någon snipern, det var du som började spraya, alltså. Jag är inte! Quinken är så rädd alltså. Jag kan fan dö snart. Du. Mr. Queen. Oh, du, den där blåa akon ser lite rolig ut alltså. Det är folk där, det är folk som blir fightar. Yes, jag fick den. Jag träffade honom, 43 taggarna. Jag tog en, eller fick en AK som tar 77. Nice. Det kommer, okej. Okay. Ah, luften. De kommer. Det är ju folk som är nere, ja. De missar jag. Och vi skiter på det. Vi låter dem fighta så det blir få kvar, så. Vi bara så gärna alltså, kolla vad fega de är mot den här killen. Det är så lite om den här killen. Alltså, han blir sprayad av meningen och kontrollar. En tacky wacky. Jag ska få en typ av kont. Kolla. Kolla när Queen failar. Queen ska här. Inte klara. Du kommer få ansikte. Du kommer få ansikte. Han bara orkar inte. Tacky wacky blir ju inte. Ett till tacky wacky här. Kolla. No joke. Tack för ammot, nej. Det ser precis dansa. Okej, det är folk jag aktar. Men jag måste ha tack i ja, men jag orkar inte! Det är tredje gången i rad jag får det. Mitt favoritvapen. Tack i alltså, inte mitt favorit. Den här kanske du vill ha. Den. Jag kommer ju dö. Jag har ju fan... Jag har ju sämst. Det här är sorgligt. Jag försöker no-scopa. Jag tror att det är min. Säkert blir det min. Han är ju bra. Fan! Jag tror att jag är nu. Nej, jag är död. Om jag hade fått en attacking racket så hade jag... Alltså, jag hade kläpat honom till lite. Alltså, kolla vad bra aim han har. Han är inte fin på alltså. Okej, han är jätteduktig. Och han skrattade. Han skrattade. Vilken toxic liten ung. Oh my god. Ja, det är säkert en jävla stream snarare. Men nej. Vilken liten svin. Vilken liten alltså. Alltså, det är så att jag vill bara adda han och bara snacka med honom. Okej. Jag vill bara säga du vet, man kan köpa såna här billiga såna här simkort på typ ICA. På eBay. 50 kronor så har du telefonnummer. Ja. Man borde göra en sån här video där man typ har det. Och så har man sitt telefonnummer i namnet. Och så är man såhär astoxic och skrattar åt alla. Ja. Inte det var nice? Jo. Men vi... Vad heter det? Hörrni, alla bara lägger like och subben nu så... Ja, så ses vi i nästa video.